Johan heter jag och vi håller på att lägga till ett nytt litet avsnitt in i en befintlig planering som vi har. Här är mitt kurstillfälle som är en repetition av matte 2B och 2C. Jag har hällt in ett kursplanering vi har, ett kursupplägg som fyller den här då. Och nu vill jag byta ut en av de här lektionerna mot ett nytt avsnitt som vi skapade i förra videon. Sånt avsnitt kan man skapa på flera sätt. Vill man inte ändra i sin faktiska planering och göra det här, så kan man också gå till lägg till innehåll, skapa kursavsnitt. Så kan vi skapa ett kursavsnitt här och göra i ordning det för att lägga in i det här kurstillfället. Men sen då vill vi förstås få in, ändra den här andra lektionen till det andra avsnittet som vi har. Så att vi inte har samma avsnitt två gånger. Då går in och redigerar den här lektionen. Klick till klick. Går ner här. In i sections, det är alltså avsnitt. Här står det träna på räknare, räkning och variabler. Jag tar bort den. Och så finns funktioner och grafer här att välja istället. Ibland kan dyka upp massor med träffar här. Då är det lättare att använda den här sökfunktionen. Och då kan du till exempel avgränsa så att du bara hittar sånt som du själv har gjort. Eller så här, söka på titel eller söka på nyckelord eller någonting. Nu ska jag inte göra det, det behövs inte. Så, träna på räknare, funktioner och grafer. Sen vill jag ändra rubriken eller namnet på den här lektionen också. Så den får heta funktioner och grafer istället. Så, vad är det? Spara. Jag tänker fixa en liten till grej också. När den här sparar tar lite tid ibland. Det beror delvis på att jag driver den här sajten på ett ganska billigt webbhotell som ligger borta i USA. Uppkopplingen är inte jättesnabb. En annan anledning är att själva arkitekturen på den här webbplatsen börjar bli trög. Och det är någonting jag måste kolla på, för att om fler och fler ska använda kursplanering.se så duger det ju inte att det tar så här lång tid att spara saker. Är det nätverket? Nej. Ibland kan det vara nätverket också. Det är klart möjligt. Men kom igen. Okej, okay, om du håller på så här jättelänge kan man alltid klicka på spara igen. Skicka ett nytt annorlunda. Ah, okej, okay, då kan vi se här. Vi har fått en ny lektion. Eller en lektion som pekar till någonting annat nu. Vi har pekat om den här lektionen. Den här första lektionen, här står det 1 av 2. Det stämmer inte längre. Så jag går in och redigerar den också. Bort med den. Så. Och spara. Och det var det. Så, då har vi pekat om den här. Och mitt schema ser ut som jag vill. Och nästa gång jag använder det här kursupplägget så hälls saker in som jag vill i mitt schema. And that's it. Vi ses i en annan video. Ha det bra. Hej då.